Vistam. Du, det är inte många timmar kvar till Kristallen ikväll. Nej, jag vet. Jag är faktiskt lite nervös. Du har inte på dig partystassen än. Nej, jag den kommer. Den ligger här. Ja, titta här. Det är antingen den eller den då. Ja, ja, vet du vad jag tycker i alla fall. Mm. Men du är nominerad. Du kan bli årets kvinnliga programledare. Ja, faktiskt är det lite stort. För jag har hållit på liksom i 16 år med tv. Ja. Så att, och jag har aldrig varit nominerad och aldrig vunnit, vilket är skam. Eller... Ja, kanske en anledning, jag vet inte. Skitsamma, nu varför ska du vinna då? Det vill varför jag veta. Ska jag vinna? Ja, men kanske lång och trogen tjänst. För alla ni som tittade på Sophie Propp, alla ni som har tittat på Stadskampen och alla ni som har tittat på Wipeout, nu kan ni ju rösta på mig. Aha. Så blir jag jätteglad. Så då får jag någon glasskulptur hem. Bara det är ju jättekul. Du, vem eller vad är mest överskattat i tv just nu? Oj, svårt. Någon person kan man inte säga så här, för det är för liten ankta. Jag förstår att du tycker det, men det är lite för liten ankta för det, även fast jag har en väldigt stark åsikt om det. Mm. Men jag är lite trött på så här datingprogram, och nu vet jag att det kommer en ny sväng med så här Paradise Hotel och sånt där, och alla de där amerikanska, du ska möta din fru, du ska möta din svärson, det där är blaj. Och vad gör du om du vinner ikväll då? Gud, du måste ju ha något jag där. Tror grejen då... är... Nej, men du vet, jag tänker inte förbereda en tacktal, för det finns inte en chans i universum. Jag har redan avslöjat att jag har skrivit en hel toalettrulle här ute med mitt tacktal. Nej, men jag kommer göra precis samma sak som om jag inte vinner, att fästa hjärnet och dansa med dig, Jeanette. Åh, oh, bra! Och då vet jag ju att det kommer bli mycket ölsejlar om du tar den där österrikiska klänningen. Ja, det kommer väl bli det. Det kommer inte bli något annat. Och jag dricker inte ens öl. Nej, jag dricker desto mer åt mig. Sprit. Du, lycka till ikväll. Tack.